6241 eller 6255. Markus påstår lösningen till ekvationen f av x är lika med 0. Är en punkt där funktionen y är lika med f av x skär i axeln. Rätt eller fel motivera. Okej. Det betyder y är lika med 0. Var ligger den när y är lika med 0? Den ligger i x-axeln. Här är det. Till exempel den. Alltså a och 0 betyder det ju. Så det är fel. Det ska vara är den punkt där funktionen y är lika med f av x skär x-axeln istället. Så det här är falskt. Det ska vara x-axeln. Så det kan se ut så. Det kan se ut så. Så. Eller oändligt många linjer som kan gå igenom den här punkten. Alltså y är lika med 0. Men aldrig y-axeln. Det är bara x-axeln. När y är lika med 0.